Ni ska vara hjärtligt välkomna hit till Globala torget. Vi startar en ny programpunkt, Globala torget, på Bokmässan i Göteborg. Där de organisationer samlas som vill göra världen lite bättre. Och det är liksom en del, har varit i 20 år nu, en del av Bokmässan. Vi pratar ganska mycket fokus på demokrati den här gången. Det är 100 år sedan vi fick demokrati i Sverige. På Globala torget så tar vi pulsen på den globala demokratin ju, som tyvärr går åt fel håll. Vi har avhandlat olika länder, olika kontinenter, och nu är det dags att prata lite om Ryssland, eller till och med som titeln på seminariet heter Sovjetunionens skendöd. Så vi kommer att få höra om en ny bok, Christian Gärner, professor emeritus i historia, och moderator Elena Amurén, förlagschef på Historiska Media. Så att jag lämnar över ord och bild till er. Tack så mycket. Tack för det. Jag tänker passa på att hälsa er alla hjärtligt välkomna till det här seminariet. Och det har sin upprinnelse i just den här boken som heter Sovjetunionens skendöd. En historia om det moderna Ryssland. Och Christian Gärner har gett ut flera böcker tidigare på Historiska Media om bland annat, du har varit med i några antologier, och du har även gett ut en bok om Ryssland och kopplingarna till Sverige för ett antal år sedan. Ja. Och för några år sedan så träffade vi dig och började prata om det här, att det snart drog ihop sig till ett 30-årsjubileum, om man nu kan kalla det för det, när Sovjetunionen föll 1900, eller imperiet rasade samman 1981, och det resulterade sen i den här boken. Och då tänkte jag, du börjar här och skriver på baksidan att det är ett ganska roligt citat som jag tänkte att jag skulle börja bara att läsa. Det här säger Christian då: vi hade just tackat nej till en vodka till frukosten när man satte på tvn. Efter att ha tagit till oss nyheten om kuppförsöket tog vi tacksamt emot erbjudandet om en styrketår. Vad var det som hände? Ja, jag hade ju hållit på att studera och forska i Sovjetunionen och om Sovjetunionen i många år, så där 20-25 år. Och sen var jag tillsammans med en kollega, Stefan Hedlund, på besök hos ukrainska demokrater i augusti 1991. Och den 19 augusti 1991 så hade vi kommit till Lviv i västra Ukraina med tåg. På morgonen så mötte en lokal representant där för Ruch, folkfronten, och sa: vi kommer hem till mig, jag ska bjuda er på frukost. Och han bodde vid gamla torget i Lviv, så det var en fin miljö. Och så ska de vara gästfria, och nu får ni frukost, ni vill ha en vodka. Stefan och jag, vi är inte nykterister, men vi tyckte ändå så där klockan 8 på morgonen, det var lite häftigt, så nej tack. Och så satte man på tvn. Och så ser vi Gennadij Janajev, vicepresidenten, snörvla fram. Ja, det är så att presidenten är sjuk, så jag har tagit över och inrättat en särskild kommitté för att rädda fosterlandet. Då tittar vi på varandra och ja, vi vill nog ha den där vodkan. Och sen så var det ju så att det var början till slutet för Sovjetunionen. Den regering, kan man säga, som Gorbachev hade tillsatt, de tyckte att han hade gått för långt, så de beslöt sig för att avsätta honom där han var på semester i på Krim faktiskt, som då hörde till Sovjetunionen ju. Så att ja, och sen så åkte vi hem, Stefan och jag, och sen återvände jag senare på året, i december var jag i Moskva, och då kunde jag verkligen uppleva att då hade man verkligen börjat tala om Sovjetunionen i förfluten form. Det är någonting som inte finns längre. Och då vill jag understryka två saker. Det första är att de flesta av oss trodde att Sovjetunionen, ja, det skulle bestå för evigt. Det var ett stabilt land, 11 tidszoner, alltså halva norra halvklotet, och ja, ni vet allt det där. Och jag började inte ana att det skulle gå skogen förrän under Gorbachev, tack vare honom. Och så har jag upplevt nu, 30 år senare, att den yngre generationen, Sovjetunionen, är en fotnot i historien. De kanske kan namnet, men har inte förstått vilket enormt komplex det var, och kalla kriget och allt det där. Så det var en sak som gjorde att då Lena frågade mig om jag inte kunde uppmärksamma det här 30-årsminnet. Jo, tänkte jag,
jag vill inte upprepa vad jag skrivit tidigare, men jag går igenom hur ryssarna upplevt det hela. Det finns material och jag har rest mycket i Ryssland de sista 7-8 åren och träffat folk, så att jag antog utmaningen. Ja. Jag får väl säga, jag sa 1981, jag menade ju alltså 1991. Ja. Matematik hade varit mitt starkaste ämne i skolan. Jag hörde det direkt när jag sa att det var något fel. Nej, men du har ju rest, jag tror du har varit i Ryssland ett 50-tal gånger. Och du har umgåtts med akademiker, intellektuella, men också har du ju träffat vanliga människor, vanliga ryssar under dina resor. Nu på senare år så har du också varit reseledare och varit ute och rest. Vad säger, pratar den ryska befolkningen någonting om det här, att det är 30 år sedan sammanbrottet? Ja, det gör man ju på olika sätt. Och den yngre generationen, men det menar jag 30 år och yngre, de, för dem är det en gammal historia som de inte vill ska återvända. Och de jag träffar, det är ju sådana som är intresserade av omvärlden, så de vill ju att det ska bli ett normalt demokratiskt samhälle. Men deras far- och morföräldrar, alltså den generationen, de säger fortfarande ofta nej, det var lugnt och tryggt på sovjettiden och vi hade vår mat och så vidare och det var inte så här oroligt. Och sen är det så, bara understryka det, att de människor som är 60 och äldre, de är fortfarande rätt mycket beroende av statstelevisionen som nyhetsförmedling, medan den generationen, de är ju ute på nätet och på olika sätt. Så att det är en enorm generationsklyfta även i Sovjetunionen i synen på vad Sovjetunionen var. Och det innebär ju att tiden på något sätt arbetar för en förändring till det bättre om 10 eller 20 år, då de här som nu växer upp, tar över samhället. Men tills vidare är det de här lite nostalgiska krafterna som dominerar under Putin. Mm. Nej, för man kan ju tänka sig det också, att myndigheterna försöker att skärpa det här fria internet. Och, håller man på med sånt i Ryssland också? Ja, och det har intensifierats bara de senaste dagarna i samband med det här så kallade valet, som inte var något val utan en maktmanifestation förra fredag, lördag, söndag, så har man på olika sätt lyckats blockera och censurera media på internet, och både Google och Apple har ställt upp på en del sådana saker, att ja, den där appen ska inte vara med. Det handlar om den här Navalny som alla känner till, och han har ju uppmanat människor att de skulle rösta på allt utom maktpartiet och försöka blockera allt vad han har sagt och vad han har gjort. Så att det är en stark tendens just idag att försöka kväva det här nätet. Mm. Men det har gått så pass långt ändå, så att förmodligen kommer man inte att lyckas med. Nej, alltså vi har ju människor, och det har jag kunnat uppleva under många år, men de sista åren, även om man kommer ut i små städer längs Volga eller Kama, flod vid Ural, så träffar man ungdomar så talar de bra engelska och är väl orienterade. Så att därför jag tror på den här unga generationen. De är inte begränsade i sin ryska, utan de deltar i vår värld. Mm. Ja, det är intressant, för det är väl nästan första gången i den ryska kulturen som det är så tydligt att man vänder sig till den engelskspråkiga. Ja, världen. Precis, att en så stor del av befolkningen gör det. Det har alltid funnits, om man säger så, intellektuella och välutbildade människor i det gamla Sovjetunionen som kände till omvärlden, som kunde språk. Men nu har vi en hel generation som är vänd mot världen på ett annat sätt. Mm. Ja. Vad det nu ska innebära. Nej, det ska bli väldigt spännande att se vad som händer. Ja. Jag tänkte att du kunde i lite korta ordalag berätta vad du tar upp i din bok, för den har ju olika tematiska kapitel, kan man ju säga. Ja, så utgångspunkten är hur det gick till för 30 år sedan, säg 30 och 35 år sedan. Varför började det här systemet falla sönder? Och då beskriver jag hur det kom uppifrån, det gör det alltid i Ryssland.
Gorbachev känner till, och hans närmaste medhjälpare sa att det här systemet håller på att kollapsa totalt. Vi kan inte ge människorna livsmedel. Alkoholismen är enorm. Det är inte bara så att folk blir kroniskt alkoholiserade, utan de kommer fulla till arbetsplatsen och ingenting kan produceras. Så det första man gjorde var att sätta igång en nykterhetskampanj, på ryska då anti-alkoholkampanjen. Och hur ska man få folk att engagera sig i det här? Och det är många som har kritiserat att de har så illa. Okej, låt dem hållas då. Låt dem bilda informella grupper och gå ut på gator och torg, och till och med på den tiden distribueras stenciler och hur de vill ha det. Låt oss lyssna på de här. Ja, men käre Gorbachev, då måste vi ju göra någonting ordentligt här. Ja, vi skapar ett nytt parlament. Högsta Sovjet är så gammalmodigt. Vi skapar folkdeputerades kongress. Och då beskriver jag hur de här åren från 85 till 91, det kom in någonting som heter politik i det ryska samhället för första gången sedan 1917. Och då började vi få människor som kunde säga vi vill ha det på det här sättet, vi måste reformera. Och då beskriver jag ganska noggrant i det första kapitlet hur det här går till. Och sen så tar jag upp, men hur var det här möjligt? Jo, det har alltid funnits en grupp människor i det ryska samhället som har sett som sin uppgift att förbättra. De kallas på ryska intelligentsia. Alltså man ska komma ihåg att ordet intelligentsia betyder jag är en kritisk människa som har fått bildning och förändra samhället, och jag vill tala om det för hela ryska folket. Det är definitionen på intelligentsia. Så de hade så att säga i det här ryska samhället, det har jag skrivit om redan innan det här hände, det var inga vattentäta skott mellan intelligentsian och makthavarna, utan det var liksom inblandning emellan. Så att en av dem känns som den hårdföre KGB-chefen Andropov, som var generalsekreterare ett par år innan Gorbachev kom till makten, han var alltså samtidigt inställd på okej, vi håller borta opposition och sånt, men vi måste förändra det här samhället. Vi måste få reda på vad folk tycker och tänker. Och så tar man två steg. Ja, vi har hemliga opinionsforskningsinstitut. Ja, men vänta. Och då kommer Gorbachev och hans medhjälpare. Vi kanske ska låta folk i allmänhet få reda på vad den sociologiska forskningen säger om missförhållanden i vårt samhälle. Så då är ett kapitel om det. Och då kommer jag in på den här medborgarrättsorganisationen Memorial också. Då börjar man rota i historien och se varför det blivit på det här sättet. Är det något fel på kommunismen, stalinismen och alltihopa? Och sen när jag skrev boken, så kan jag lägga till det, så hände ju alltihopa i Belarus. Och Bela betyder vit eller träsk, det är osäkert. Men Rus, det är stammen för det gamla ordet Ryssland. Och Belarus var då en stat som hade varit en sovjetrepublik som då heter Belarusia. Och så har ni alla följt med vad som hände från 2020 och framåt. Och då stod det mig att ja, de här intellektuella i, som jag har träffat i Belarus, i Minsk har jag varit, och även i Grodno och några andra ställen. De säger, ja men vi är inte ryssar. Vi är europeer. Vi hade redan på medeltiden tyska köpmän här och den Magdeburgska lagen och så vidare. Och nu är vi tillbaka till Europa. Och jag var där hösten 2019 och så hände det här då sommaren 2020. Så då har jag ägnat ett helt kapitel att förklara hur Ryssland och Belarus hänger ihop och hur de inte gör det. Och hur allt påverkar vartannat i de här två länderna. Och sen efter att ha klarat av det där så att säga, så kom jag in också då på en särskild kapitel som jag kallar Sovjetunionen i backspegeln. Och då tar jag reda på idag, då man berättar om det här, hur ser man på vad som hände då? Vad var det som gick fel och varför blev det på det här sättet? Och det är alltså, jag har läst då, inte själv gjort intervjuerna, men läst intervjuprojekt där man har intervjuat människor som var med 1991 och som fortfarande lever. Och jag har kommit, en del av dem blev högt upp i den politiska ledningen och på den tiden också. I Estland, Lettland, Litauen, före detta sovjetrepubliker, i Ryssland och i Kazakstan. Och sen har jag då jämfört Gorbachevs egen minnesbild med de här. Och de här som kommer från de andra
republikerna och även en del ryssar. De tyckte att det var positivt att imperiet försvann. Men Gorbachev i sin minnesbok som kom ut bara för en knappt 10 år sedan, han beklagar det hela. Så han är kvar i det här att Sovjetunionen borde nog ha varit kvar. Det var bara några konstiga intellektuella i Moskva som fick griller i huvudet av balterna som hade börjat tala om att man måste bryta upp Sovjetunionen. Så att jag kontrasterar det. Och jag kan då använda det här materialet som olika böcker och inte minst tidningar och tidskrifter. Och via det här så har jag också kommit in på, jag slutar med att säga här, det kallas för minneskulturen. Alltså hur man i dagens Ryssland hyllar de stora ryska författarna som var sovjetkritiska eller sovjetfientliga, kan man nästan säga. Boris Pasternak, Nobelpristagare. Anna Akhmatova, hon borde ha blivit Nobelpristagare, men hon blev det inte. Och Josef Brodsky, också Nobelpristagare. Deras verk och minnet av dem är högst levande i dagens Ryssland i form av museer och utställningar och bokutgåvor, om man går i bokhandlarna där. Så att det skulle vara som i Sverige, så skulle man idag hålla på och läsa begärligt Gustaf Fröding, Selma Lagerlöf och det sådana djupa historiska minnet i Ryssland som idag används. Ja, men vi har haft en fin kulturell tradition. Den ska vi lära även våra unga. Är de unga intresserade? Nej, det är olika där. Faktiskt, det är nog som i de flesta länder att det är en del som blir entusiasmerade, men annars är det för de som är lite äldre, den här mellangenerationen, så är det sätt för dem att tycka att ja, det var inte meningslöst det vi har levat, för det fanns någonting som producerades även under sovjettiden. Så att, och upplagorna kan vara ganska stora. Ja. För de här, om man säger Akhmatova och Brodsky, så kan det vara 10 000 exemplar. Så där. De andra källorna jag använt, det är bara några tusen. Så att det... Nej, för du tar ju också upp den finlandssvenska poeten Elin Södergran, ja, i din bok. Och du skriver ju det, att det är en rysk poet som skriver på svenska. Ja. Ja, du kanske kan utveckla det lite grann. För första gången jag hörde dig när du pratade om det, så kände jag att jag fick liksom tänka till vad ja, du menade. Då ska jag nämna, som jag har kallat forskare, men som människa också, jag har alltid låtit mig inspireras av det som händer, upplevelser. Och så går jag i Moskva på den stora boulevarden framför Bolshoi-teatern och bakom hotell Moskva. Och så bakom hotell Moskva så finns det en restaurang, en sån där bakficka. Och så står det att den heter Landet som icke är. Strana, Katoroj, Njet. Ja, men det är ju Edith Södergrans dikt, hennes mest berömda, hennes postuma. Hon längtar till landet som icke är och så vidare. Och så börjar jag fundera på, men vad är det här för någonting? Och så småningom hittar jag då en rysk myt om det sjunkna och försvunna paradiska Ryssland i en sjö som heter Kitesh, som ska ligga någonstans i norra Ryssland, alltså mytiskt. Och då visade det sig att i början på 1900-talet, då Edith levde i Sankt Petersburg, och alltså före revolutionen, så gjorde Rimsky-Korsakov en opera på det här Kitesh-temat om landet som icke är. Och så skrev poeterna då, Alexander Blok och andra, symbolisterna. Och det är precis den här miljön som Edith Södergran växer upp i. Och sen läser jag om att då hon hälsade på i Helsingfors sommaren 1917, från då hade hon flyttat till Raivola på Karelska näset, då säger de andra, Hagar Olsson och Gunnar Bjurling och några till, den här ryssinnelikna Edith, hon är precis som de här konstiga ryssarna, så det är spontan och tänker inte på morgondagen och så vidare. Och då stod det mig, ja men hon har ju hemma i den ryska miljön, den som födde Anna Akhmatova, Alexander Blok, hennes samtida. Och samtidigt, jag har ju hela mitt liv som sovjetforskare, de första åren då fram till 91, så hade jag många som kritiserade att jag var så negativ mot Sovjetunionen. Och då sa jag, ja men ni tror på utopin och jag har sett hur det är. Och sen slog det mig, hela det här Sovjetunionen, det har ju varit landet som icke är. Det har alltså varit föremål antingen för positiva eller negativa projiceringar. Och då tyckte jag att eftersom Edith Södergran hör till den här ryska
föreställningsvärlden om att det finns någonting bortom det hela. Och jag drar in också och försöker förklara den ryska ortodoxin också, alltså den typen av kristendom. Så därför som man säger att Elis Södergran är en rysk författare på det sättet att hon är formad och uttryckt den ryska kulturella miljön på svenska och samtidigt förnyat det svenska språket. Och det, som ni rätt förstår, en av mina teser. Vad då svenskt, vad då finskt, vad då ryskt? Det är samma kultur på sätt och vis. Och det är därför jag valde att lyfta fram henne. Mm. Ja, nu ser jag att klockan är 20 över och vårt seminarium är redan slut här. Ja, ja. Så att jag tror det här får bli slutorden. Tack så jättemycket, Christian. Välkomna till Globala torget där vi nu inleder. Nu kör vi. Det Globala torget är ni på bokmässan i Göteborg där vi är på väg nu och ska dra igång den näst sista programpunkten idag. Och det kommer att handla om Palestina. På Globala torget där samsas ju annars de organisationer, ett 40-tal organisationer som alla arbetar för en bättre värld, som jobbar med globalt utvecklingsbistånd, globala utvecklingsfrågor. 20 år har Globala torget varit en del av bokmässan och det ska vi fortsätta att vara så länge bokmässan finns, för det här är verkligen den viktiga delen av bokmässan. Det vi har fokuserat på under de här dagarna är väldigt mycket demokratifrågan i världen. Demokratin i Sverige fyller ju 100 år. Och på det globala torget så tar vi tempen på den globala demokratin, den globala mänskliga rättigheten, den globala friheten. Och tyvärr kan vi ju bara konstatera att utvecklingen där går åt fel håll. En sak som man kan konstatera här på Globala torget är att det finns ett väldigt engagemang runt Palestina i Sverige. Vi har flera seminarier och nu ska vi dra igång ytterligare ett seminarium. Och det är med